Vad kan man säga om förväntningarna inför kvällens match och inför turneringen? Ja, Frankrike den sista tiden har känts ungefär som en ensamstående trebarnsmamma där allt går fel. Bråk med tonårsungarna, omorganisation på jobbet, bilen går sönder, översvämningen i källaren. Men som ändå har bestämt sig för att gå på fest på fredagen. Och nu har hon dragit på sig glitterstrumporna. Frankrike har verkligen sett fram emot att komma igång med den här fotbollsfesten. Och det börjar bra. Här på Fanzone i Paris så är det lugnt och faktiskt väldigt trevlig stämning. Men hur mycket har du märkt av det här med säkerhetsarrangemangen och strejkhoten? Ja, det är ju mycket poliser och militärer på stan. 90 000 man har kallats ut bara för att jobba med att bevaka EM. Och det är ju 4,5 gånger fler än vad det finns poliser i hela Sverige totalt. Och för att komma in här på Fanzone, vi har blivit kroppsvisiterade 2 gånger. De har sökt igenom väskorna 2 gånger. De är väldigt noga med kontroll av ID-kort och annat. Så att, det är ett enormt pådrag. 1500 poliser är bara här ikväll. Och sen är det ju Stade de France också just nu.